Unga män övar på slagsmål iförda blågula rånarluvor i kommunala idrottshallar. De här filmerna ska locka unga på TikTok och Telegram. Det handlar om aktivklubbar, högerextrema träningsgrupper som vuxit fram på flera håll i Sverige. Men bakom fasaden finns Hitlerhyllningar, judehat och idéer om att störta politiker. Enligt stiftelsen Expo så är aktivklubbarnas långsiktiga mål att bilda en högerextrem milis. Nu varnar Säpo för rekryteringen av de unga till den våldsbejakande miljön.